Hejsan, mitt namn är Robin Bryntesson. Jag är en elitsatsande längdskidåkare som har vunnit 3 VM-guld, 3 SM-guld och en världscupseger. Jag har dessutom diabetes och just nu ligger jag här i Idre Fjäll och försöker förbereda mig inför kommande skidsäsong. Och här på Idre Fjäll finns det fantastiska möjligheter just att kunna förbereda sig på bästa sätt. Vi har en rullskidbana av världsklass. Det finns fantastiska spår både för motionären och för elitskidåkaren. Så jag tycker ni ska göra precis som jag, komma hit till Idre Fjäll och testa skidspåren. Då kommer vi vara bra med till vintern.